final mellan Magnus Palmér och Martin Peterson i Nässjö Pingis KM. Domare Sören Larsson. Lite inbollning här nu. Hårt till Martin Peterson. 5-2. Vad står det här? Sex-tre till Martin. Oh, yeah.
2-0 till Magnus Palmér och Martin Peterson. Thank you.
har chans. Sätt tre raka. Ja, det var väl i första eller andra. Det var inte riktigt spel riktigt. Han hade sex i sin brand. Det var sjukt där. Han har missat aldrig. Det är inte så. Det måste bli på. Det har gått med sig. Gjort eller så? Ja, det är ju många. Ja, det har gått bra då. Ja, efter vad de sa. Tack, vi kör med.